Hej och hallå hejsan! Tillbaka med ny Mukbang video! Idag har jag lille man med mig igen. Och vad heter det? Idag ska vi äta helstekt fläskfilé, broccolimos, feta ortad smörsteka, wokgrönsaker, stekt potatis, bea och sen ski från fläskfilé. Och jag ville bara säga att det var lite roligt i förra videon. Förra videon för att kameran ramlar ju och den stannar ju på suddigt, så då får du krypa under. Kan du göra det eller? Kommer du emellan? Han måste gå på det privata delen. Men i alla fall. Men David! Skärp dig! Nej David! Nej! Min kamera! Och den gick inte sönder. Alltså jag kan prata själv, du vet vad. Men i alla fall, den gick inte sönder. Christian fick nog, jag trodde att linsen hade gått sönder. Och då sa jag, innan man tänker på någonting så stäng av den och sätt på den igen. Så kanske det rättar till sig. Och det var precis vad det gjorde. Så att kameran är okej. Annars skulle vi inte kunna sitta här just nu kan jag säga. Men i alla fall, jag tänkte att jag skulle fortsätta med den brett. Stativet som jag hade till den här kameran, det var så här lång stativ. Och bara såna här fötter längst ner, alltså den är väldigt ostabil. Så vad heter det, jag hoppas att det inte ska hända igen. Och kanske nästa gång är det bättre. Det var inte bara ditt fel att det hände. Jag kunde lika gärna lyft på min rumpstump, eller hur? Men man reagerar ju alltid lite så här, oh, ja.